Vi ska alltså bo på en husky-gård. Välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt. Om ni inte sett oss tidigare så heter vi Erik och Bianca och de senaste 2,5 åren har vi dokumenterat vårt liv heltid på en segelbåt. Där vi utan erfarenhet seglade från Stockholm hela vägen till Grekland. Nu har ett helt nytt kapitel börjat för oss och båten är såld. Och vi ger oss ut på nya äventyr där ni såklart ska få följa med. I förra avsnittet fick ni se när vi gav oss ut på en elbils roadtrip genom Norge. Och i dagens avsnitt så fortsätter resan genom Norges fjäll och fjordar. Vi kommer också att uppdatera er om vårt nya hem. Platsen som ska bli vår bas framöver och vi är så taggade på att dela det med er. Om ni uppskattar våra videor så glöm inte att gilla och prenumerera för att följa med på alla våra kommande äventyr. Hallå! Hej allihopa! Välkomna till En ny video! Och välkomna till Norge! Vi är fortfarande kvar och där vi lämnade er sist så... Vi är på ett elbils roadtrips-äventyr genom de norska fjordarna och fjällen. Oj. I det här avsnittet så fortsätter det äventyret och vi åker precis förbi ett helt sjukt vattenfall. Väldigt coolt vattenfall. Vi har 26 minuter kvar till nästa laddstopp. Vi ska ladda bilen lite och sen fortsätter vi vidare till vårt boende för natten. Och oj, där har vi ett till vattenfall. Ja, jag hann nästan filma det. Ni får se klippet. Kommer in där. Det är lite liksom snabba ryck här för det är liksom kommer en sväng. Det är lastbilar och det är en trång väg. Precis, det är en trång väg, mycket lastbilar. Det är riktig multitasking idag. Sitter med laptopen i knät och jobbar lite samtidigt. Oh my god. Igår var vi med om en liten olycka. Nej, men vår drönare bara flög iväg. Kontakten bröts och så flög den iväg. Med alla våra klipp från den här resan. Så den är bitter. Ni kan ju bara se framför er jättefina, dramatiska, vackra drönarklipp som aldrig kommer att se dagens ljus. Som ni inte kommer att se. Men i alla fall, vi är inte sagt vart vi ska någonstans. Det är väldigt trånga vägar. Ja, det är en slingrig trång väg nu. Och jag kör för att Erik sitter och jobbar. Så... Ja, nu ska vi köra upp över ett fjäll. Och så ska vi ta oss till vår nästa stuga som vi har bokat. Gud, förlåt! Det var inte meningen. Försök att inte köra så ryckigt bara. Förlåt, det var verkligen inte. Du får nog hålla i kameran. Förlåt, det är jättesvårt. Det är verkligen jättesvårt. Det är bra drag i de här elbilarna. Just det, vi kör ju en elbil. En Mini Countryman. Fully electric. Wow. Och nu åker vi upp i världens dimmigaste moln. Gud vad coolt. Ni får jättegärna prenumerera på vår kanal om ni vill fortsätta med. Om ni vill fortsätta följa med på våra äventyr som vi gör. Vi har ju senaste 2,5 året seglat en segelbåt från Sverige till Medelhavet. Och nu är vi på ett kapitel där vi gör lite andra typer av äventyr. Som vi ser fram emot och delar med oss mer av. Nu kommer vi upp i snön och behöver vara lite med på vägen här. Ja. Men bra, prenumerera gärna och gilla och kommentera vad ni vill se att vi ska hitta på.
Okej, berätta om det här. Okej, vi ska alltså bo på en huskygård i Norge. Och de har huskyvalpar. De håller på att träna upp dem nu inför säsongen. Så vi får se liksom om vi kan få till någon typ av slädtur eller något sånt. Men hur som helst så ska vi bo här på gården. Vi ska bo i stuga, sjukt mysig. Som har liksom en vedeldsugnad badtunna. Men nu ska vi gå och hälsa på hundarna här. Nej men gud! Det var det gulligaste jag sett. Nej men nej! Hej! Kolla på den här! Nej, jag dör! Nej men alltså det här är helt sjukt. Hallå! Ja hallå! Ja hallå! Hej! Hej på dig! Åh, ni är söta! Oj, kolla, han vill leka med den här. Hallå kompis, har du själv där? Alltså, är det söt? Nej men, är du ensam? Wow, det här var det. Det är de gulligaste små varelserna jag har sett i hela mitt liv. Hej kompis! Kolla på den här. Det kommer bara fler och fler. Jag är så glad att vi lyckades komma hit precis när de har valpar. De är så coola, de här hundarna. Nu kommer han här. Hej kompis, hej! Ja, och sen här tror jag vi har ena föräldern. Oj, kolla. Alltså, Oj, försiktigt. han kämpar. Titta. Oj, vad söta. Jag vill ha en. Jag är ready. Det här är otroligt mysigt. Det är bara ett så bra format. Det finns liksom ett litet kök. Vi har en mysig säng som var otroligt skön som vi ska bädda. Toalett med dusch. Jag vet inte, gjorde du en tour? Eller Nej, visade du? Nej. Vi såg det här i morse och bokade det. Ja. Det var ju så här super spontant. Jag hade knappt liksom någon koll på vad som skulle hända. Vi bara kom hit och de bara, vi har ju valpar också. Ja, vi bara, nej, sluta. Oh my God. Små fluffiga små björnar liksom. Nej, vi ska ju 100% ha hund i framtiden. Ja. Och nu får man ju känna på hur det är med små mysiga valpar. Ja. Okej, så Erik är ute och fixar med veden till badtunnan. Och jag håller på att koka lite potatis och ska fortsätta på maten. Det vi har är såna här viltköttbullar, grädde och något pulver som ska bli en viltsås, eller en viltsås. Det står att det passar perfekt till kött. Så jag tänkte till de här viltbullarna så blir det jättegott. Och sen så håller jag på att hacka lite lök. Jag har lök och vitlök som jag ska steka först och sen ha i det här pulvret med grädde. Och sen så har vi, jag vet inte om ni ser, det är lite mörkt här inne. Men tyttebärsås. Hemlaget tyttebär. Alltså lingonsylt.
Jag tror tyttebär är, nu säger inte jag fel här, eller? Tyttebär, det är lingon precis. Syltetöj är sylt, tror jag. Jag håller fortfarande på att lära mig alla de olika orden. Men ja, vi har en lingonsylt som vi ska ha till. Och jag tror att det här kommer bli helt otroligt gott. Vi har brasan igång här i bakgrunden. Här har vi den. Det känns verkligen som att man är i, om ni har sett The Holiday, den filmen. Det är liksom lite liknande vibe. Okej, potatisen börjar bli klar. Jag ska värma på de här. De är ju färdiga. Jag ska bara steka på dem lite så att de får lite krispig yta. Åh, de luktar jättegott. Alltså jag älskar vilt. Är det någonting som jag... Där ska visa er. Det här har varit mitt snack den här veckan. Som sagt, det är väldigt mörkt. Jag vet inte om ni ser. Alltså älgkorv. Det här är så gott. Det här har jag snacksat på typ hela veckan. Och är det någonting som både jag och Erik har som lite dröm eller mål, så är det att ta jägarlicens. Jag vill jättegärna lära mig att tillaga vilt. Alltså att hantera djuret, veta vilka delar, hur man ska göra vad, styckning. Jag tycker att det är superintressant och har väldigt stor respekt för det. Speciellt eftersom att vi verkligen skulle vilja bo lite mer på ett sånt här sätt. Vissa kanske vet att jag och Erik bott på en segelbåt senaste 2,5 åren. Och nu så börjar vi längta lite mer till, nu kommer Erik in, börjar längta lite mer till liksom fjällliv. Så... Berättade du om vad jag såg precis? Nej, jag berättade bara om att jag ska börja steka upp den här vilt. Alltså så här, jag är ute där i snön och det snöar lite så här sakta ner. Och så tittar jag bort i backen upp på fjället. Och så ser jag att det lyser en pannlampa där. Och och det tar lite tag innan jag bara, men det är ju någon som går där. Och så bara, det är en pannlampa såklart. En av dem som driver den här huskygården, frun, är hon ute på tur med ena huskyn uppe på fjället så här på kvällen. Hennes vanliga liksom kvällstur. Jag lyckades filma lite och ta några bilder. Tänk att det är deras liksom måndagskväll. Ja, helt otroligt. Hon bara, väldigt fin kväll. Och så har hon varit uppe på fjället liksom, vid typ 1000 meter upp nästan. Så hon där ute och tar sin kvällspromenad med hunden liksom mitt ute i vildmarken. Otroligt häftigt. Nu börjar det bli varmt i badtunnan. Det kanske passar bra då att vi käkar lite och sen Precis, för jag tror vi hinner äta först. Ja, för det här är snart klart. Alltså jag har kanske 20 minuter, en kvart kvar kanske. Ja, men då... 15 minuter, en kvart. Det är inte helt varmt ännu, det är liksom ljummet nu. Men jag kan ju visa er där ute hur det funkar, hur det ser ut. Klar, alltså. Hänga. Ska vi se hur det här funkar med pannlampan då. Wow. Ja, jag kan inte garantera hur bra jag syns just nu. Vänta, jag ska se om jag kan vinkla om den lite. Lite grann i alla fall. Ni ser ju huset bakom här. Och då har vi... Bam, bam, bam. Nu har jag rätt på dem här lite så att de har fått lite hörning. Lite krispig yta. Och sen så nu håller jag på och steker lök och vitlök. Och här i ska jag också göra den här viltsausen. Jag vet inte vad jag säger så. Viltsaus. Med det här pulvret, grädde, lite salt och peppar. Och sen tror jag att jag har pytte lite lingonsylt i också. viltköttbullarna här i.
köttbullar i den här gräddiga, goda löksåsen. Den här goda mandelpotatisen. Lingonsylt. Det blir inte mer skandinaviskt än så. Man ser inte riktigt min tallrik. Det är så mörkt. Ska vi ta den här kombuchan? Kombucha. Skål! Bianca gjorde ett väldigt bra jobb med maten. Sjukt gott. Nu ska vi äta och det börjar bli varmt ute i tunnan så att vi äter. Jag springer in och ut lite och stoppar in mer ved. Och sen så, sen ska vi hoppa i badtunnan. Ska du ut igen? Ja. Ska du gå mitt nu när jag ska spela spel? Nej men jag kommer ihåg det. Okej då. Det är bara att jag vill att det ska bli varmt där ute. Annars kommer de tycka att svenskan inte är bra. Nej, du får inte göra bort oss nu. Okej, så vi har precis ätit lite här. Jag sitter fortfarande och äter. Och hittade det här spelet. Hittespelet. Koseliga samtal i hygglig sällskap. Jag tänkte att vi skulle spela lite. Och det är väldigt enkelt spel. Det man gör är att man ställer varandra frågor. Och så ska den andra svara. Och så är det frågor som typ: vad har dina föräldrar blivit mest upprörd av allt du har gjort? Och så ska man svara på vad det skulle vara. Och så ställer man frågorna till varandra. Så det tänkte jag att vi skulle spela lite nu. Medan Erik håller på och värmer upp badtunnan. Vilket namn skulle du aldrig under någon omständighet ge till barnet ditt? Alltså vårat barn. Det är ett väldigt bra sätt att lära sig norska på. Hur var mitt uttal? Det är... Kille eller tjej? Jag vet inte, du får välja. Det får bli det första jag kommer på. Vad är det då? Antagligen typ så här Pamela. Nu höll jag för sig på att säga ett namn som jag kom på att vi känner en som heter. Säg inte Så det jag då. ska inte säga. Nej, det Men blir inte bra. jag vet att jag känner ingen som heter Pamela. Nej, det gör inte jag heller. Vilken är din favoritmånad? Det var en tråkig fråga. Ja, Du behöver inte svara på den. tack. Visst du blev tvungen till att se en och samma film 20 gånger på rad. Vilken film hade du valt? Twilight. Twilight. Ja, den första. Får se om jag klipper bort det där svaret kanske. Twilight 1. Okej. Ja. Ville du hellre levd ensam på en öde ö än samman med den personen du liker allra minst i hela världen? Det finns inte någon sån person. Jag tycker om alla människor. Det finns inte någon. Förutom blip! Nej. Nej. Jag skulle kunna vara med vem som helst på en öde. Okej, inte någon diktator kanske. Eller någon hemsk person. Jag kan nog komma på ganska många. Jag hade nog hellre levt ensam tror jag. Va? Men det ska ju vara den du tycker om minst. Det ska inte vara typ... Alltså det måste ändå vara någon som Det är man inte har en ond person. Nej, jag tänker någon som har en ändå typ som man känner. Okej. Ja, Det tror jag inte. Jag tror inte jag har någon sån faktiskt. Vad ville du gjort om du fann en påse med 500 000 kronor i skogen? Va? Jag vet Oj! vad jag hade gjort. Jag vet vad jag hade gjort. Jag hade köpt... Nej, jag hade inte köpt. Jag hade velat att vi bygger typ något sånt här. Ja. Fast på vårt vis. Nettopp. Vad är nettopp? Precis. Jaha. Nettopp. Ja, men då har vi bestämt det då. Om jag hittar 500 000 kronor i skogen i en påse. Ja. Då ska vi använda det för att bygga något sånt här. Fast alltså för 500 000 kan du väl bygga typ något mer än det här. Ja, det beror på om du har marken och ställer den på. Ja, just det. Ja, men jag skulle i alla fall investera i något form av liksom hus. Ja, Skulle bra jag svar. Boom, eller köpa en tomt. Vad tycker ni vi skulle göra? Ja, just det, ni kommer säga båt. Vad tycker ni vi ska göra med 500 000? Ni får inte säga båt. Ni får säga någonting annat. Tänk att klockan bara är 8. Ja. Och vi har liksom ätit middag och vi har suttit och spelat och vi har... vad har vi mer gjort? Vi har väntat på att badtunnan ska bli varm. Jag väntar nog lite för länge. Varför gick du förbi så? Nej, du får stå. Nej, men jag eldade nog inte jätteeffektivt i början. Men nu så, nu har vi lite mer fart. Du är jätteduktig. Så Du gjorde det jättebra. det kommer bli varmt och skönt i badtunnan. Alldeles strax. Hur skönt var det här? Det var väldigt skönt.
det coolaste är ju att det är jätteljust ute. Ja, det är så ljust. Det vet när man ser på kameran så tydligt. Men det här... Kan någon förklara varför det är så här ljust? Ja, alltså denna... Ja, Nej, jag tänkte om någon i kommentarerna kan förklara. måste det vara snön. Ja, är det snön som gör att det blir så här ljust? En riktigt häftig upplevelse. Och sitta här och titta ut över bergen. Och trots att det är... Ja, det är ju liksom sent på kvällen. Så är det helt ljust. Och vi kan liksom se bergen Det där är borta. så coolt. Alltså det där stora berget, det där är långt borta och vi kan ändå se det. Det är så häftigt. Jag vill att någon förklarar för mig. Hur kommer det sig att det är så här ljust? Är det bara snön eller är det något annat fenomen som vi inte känner till? Kommentera. Då hade vi kommit till vår sista morgon i Norge och det var dags att åka tillbaka till Sverige igen. De senaste månaderna sedan vi sålde Solvind så har vi känt oss lite vilse. Vi har knappt filmat någonting, flyttat runt mellan olika boenden och bara försökt lista ut mycket praktiskt och vänja oss vid livet på land igen. Vilket har varit svårare än vad vi trodde. Men efter några veckor av ledighet och tid med familj så landade vi i ett beslut som känns helt rätt för oss och hur vi vill spendera vår vardag framöver. Vilket vi såklart ska berätta för er nu. Hej på er! Hallå! Hallå! Här sitter vi Här sitter vi i en bil, i en fullpackad. en fullpackad bil. Vi är på väg till vårt nya hem. Vår nya Ja. bas helt enkelt. Ja. Jag har varit förkyld. Det har blivit en årlig tradition att jag eller Bianca blir sjuk en gång om året på julen. Ja, nu är det Eriks tur. Och nu håller jag på att bli frisk. Som tur är, precis här i flytten. Ja. Och det är därför jag låter. Som jag gör. Ni som har följt oss ett tag har ju säkert, kommer ju säkert ihåg att vi redan för ett halvår sedan pratade om att vi vill ha en landbas. Och nu har vi då hittat den platsen som vi tror kommer vara perfekt för oss att ha som bas. Och det har ju varit en liten process för oss att hitta den här platsen för Ja. vi visste inte riktigt vart det skulle vara. Vi har pratat om lite olika platser och när vi pratade med er senast så trodde vi att det skulle vara någonting helt annat än vad det blev. Men vi känner att det här är helt rätt för oss och vi är så taggade på att ta med er på alla äventyr. Och den här platsen är Åre. Så vi kommer att bo i Åre och det känns så rätt. Det känns som att fjällen passar oss absolut bäst. Jag vill tänka på att vi vill bo i Sverige. Så dit är vi på väg nu och har lastat hela den här bilen. Och den här bilen är ju då också någonting som vi inte har pratat mer om. Det har hänt mycket senaste Ja, veckorna. det här är vår nya bil. Vi har ju testat lite olika bilar nu på roadtrips och sånt och kommer fram till att det här är en sån typ av bil vi behöver. Och vi har köpt en Land Rover som har sjukt praktiskt format. Alla bilar har ju fördelar och nackdelar. Men den här checkar många av boxarna i alla fall. Det här kommer ju vara vårt fordon. Vi kommer ju ta oss runt till olika äventyr med den här bilen. Vi kommer kunna övernatta med bilen när det behövs. Och som sagt, vi kör en ordentlig tour sen och berättar precis varför vi har valt den här bilen på den här modellen. Det vi har pratat om är ju till exempel taktält, kunna få in ett kök på något bra sätt där bak. Men mer om det sen. Nu håller vi fullt fokus på snöovädret här uppe i fjällen. Ja, så det är ju 2026 nu. Gott nytt år allihopa. Och vi kommer ha vår bas i Åre i fjällen. Och sen har vi även en del planer på att i sommar segla en del. Det kommer bli sjukt kul. Jag kan bara avslöja att det kommer bli mycket skandinaviska äventyr. Ja. Och väldigt glada för er som vill fortsätta följa med och tycker att det är roligt att följa oss oavsett vad vi gör för någonting. För vi tycker ju om att hitta på så mycket olika grejer. Så ser det ut nu och vi är väldigt taggade och det ska bli jättekul att ta med er på det här nya kapitlet. De här veckorna som har varit nu har ju varit väldigt mycket för oss att bara
lista ut vad vi vill göra, lista ut mycket praktiskt efter båtlivet. Det har varit en stor omställning för oss att gå från att bo på en båt heltid till att bo på land, och vi har flyttat runt en del. Men nu äntligen så har vi alla våra grejer samlade. Vi har en del grejer kvar så vi ska ner till Stockholm och hämta upp om en månad. Men sen kommer vi alla våra saker samlat i ett boende som kommer vara vårt nya hem. Och nu åker vi igenom, det är typ så att vi knappt ser vägen. Så vi försöker väldigt, väldigt långsamt, men ja, nu ser vi typ ingenting. Okej, men vi ville bara ge er en liten update. Nu behöver vi fokusera på vägen här så att vi kommer fram. I nästa avsnitt kommer ni få se vårt nya hem och då kommer vi visa mer och berätta mer. Vi ses då!